två. Kör! Och då är vi iväg till Lilla Storsjöpokalen 2024. Invändigt ett Ulriksberg Senso som håller ledningen från utvändige två Aria. Lucka där till tre Smedens Max Mara. Lucka i sin tur till fjärde hästen, fyra Lexis Pride Joy. Snabbt framåt fem Olaf. Som tar femteplatsen för det sex Blixten McQueen. Tar upp jakten längre bak, gör sju Kumlaby Tabasco. Sedan luft ner till åtta Målstorps Queen. Snabb bakifrån även ett tio Sverkestorps Tenor. Där invändigt svarar nio Norda Åkers Hotspot. Lucka i sin tur till elva Castiel. Extra lucka till 12 Målstorps Unik. 13 Målstorps Opal. Ledningen behåller ett Ulriksbergs Enzo. Snabbt bakifrån tre Smedens Max Mara. Som har fått närkontakt med ledarduon Kortmarklust hade vi för två Aria. Så den befinner sig som tredje. Framåt även fem Olaf. Har dock en bit fram till ett Ulriksbergs Enzo som är på väg 500 meter. Snabbt framåt kommer Tuva Nilsson och tre Smedens Max Mara. Så nu är jag på utsidan av ledarna ett Ulriksbergs Enzo. Med bakom som tredje följer två Aria. Snabbt framåt bakom som fjärde finns fem Olaf. Lucka sin tur till konkurrenterna. Vi kommer upp till 500 meter. Ett Ulriksbergs Enzo är den som har hand om kommandot upp på utsidan. Tre Smedens Max Mara. Vi har 500 meters passeringen i krakterna kring 2.47. Detta klockat på ett Ulriksbergs Enzo. Jag har ledarskifte. Tre Smedens Max Mara tar över. Alldeles strax varvet kvar till mål. Ett Ulriksbergs Enzo följer med bakom som tvåa. På väg framåt i andra spår. Fem Olaf. Som avancerar framåt tar invändigt om sig. Två Aria. Lucken är till konkurrenterna närmast sex Blixten McQueen. Följer det bakom, det gör även sju Kumlaby Tabasco. Snabbt framåt spåren följer duon åtta Månsholms Queen. Nio Nordan Åkers Hotspot och nu kommer det tredje. Mellan nästa är tio Sverkestorp Senor. Instängd invändigt även fyra Lexis Pride Joy. Lucken ner till 12 Månsholms Unik. Följs av 11 Castiel. Avsluta. Vi ska se där, häst nummer 4, Lexis Pride Joy och Bette Statin. Avslutar hela, det gör fjolårets SM-vinnare 13 Måsorps Opal. Klar ledning just nu för tre Smedens Max Mara. Som är på väg till 1000 meter, gör för invändighet Ulriksbergs Enzo som jagar där bakom som tvåa. Vi kommer upp till kilometertiden för tre Smedens Max Mara som utökar sina längder ner till konkurrenterna. Och då klockar vi varvet till 2.31,5. Fem Olaf, snabbt väg framåt via andra spår. Invändigt ett Ulriksbergs Enzo. Lucka sedan ner till gottgående sex Blixten McQueen som är uppe som fjärde. Invändigt två Aria. Det följer längre bak även sju Kumlaby Tabasco. Längre bak även åtta Månstorps Queen. Där i andra spår följer duon nio Norda Åkers Hotspot. Tio Sverkestorps Tenor. Vi närmar oss slutsvängen med tre Smedens Max Mara. Fem Olaf för den som jagar bakom som tvåa, som tredje ett Ulriksbergs Enzo. Jättelucka sedan till fjärde platsen. Där finns sex Blixten McQueen. Följer gottgående så gör även sju Kumlaby Tabasco. Men när vi kommer in i slutsvängen så är den trio en bra bit för sina konkurrenter. Tre Smedens Max Mara i ledningen närmar sig, det gör fem Olaf. Så följer det bakom med bara några längder däremellan. Lucken är sedan till ett Ulriksbergs Enzo. Gottgående sex Blixten McQueen. Följer gör sju Kumlaby Tabasco. Längre bak även två Aria. Men den duo en bra bit för sina konkurrenter. Tre Smedens Max Mara. Fem Olaf för den som tar upp jakten. Längre bak även sex Blixten McQueen som jagar. Däremellan ett Ulriksbergs Enzo. Inför upploppet tre Smedens Max Mara. Ut i andra spår fem Olaf. Vi har dem här på upploppsrakan med tre Smedens Max Mara. Fem Olaf närmar sig. De har mindre 200 meter kvar till mål. Tre Smedens Max Mara utmanas av fem Olaf. Där bakom nu som tredje sex Blixten McQueen. Det är tre Smedens Max Mara i ledningen. Fem Olaf pressar på utsidan. De har startat 100 meter kvar till mål. Fem Olaf provar att koppla repet. Tre Smedens Max Mara kvar invändigt. Tre Smedens Max Mara, fem Olaf som kopplar greppet den sista biten. Gör det tillsammans med Sally Kvarnlöf som kopplar greppet. Fem Olaf!